Street Smart är en person som har skills att läsa av främmande människors koder och etiketter. Den som har lärt sig hantera och röra sig i olika miljöer. Den som kan pitcha ett koncept till någon hen aldrig sett förut. Den som kan tolka pulsen, vad som funkar socialt och vad som engagerar. Den som tar till sig gatans erfarenhet som en ovärderlig resurs för resten av livet. Det är det som är styrkan i att vara street smart. Att kunna förvandla motgång till framgång.